vi kommer från klass 8A på Korsbackaskolan. Jag heter Simon. Tim. Och sen två andra som är sjuka som heter Timothy och Elliot. Vi har bestämt oss för att göra ett uppdrag om hur ett hus ska se ut om 50 år. Här kommer det punkter vi kom fram till om hur det ska se ut. Vi tänkte att det ska vara lätt och billigt att bygga hus. Därför tänkte vi att man kan skriva ut det med hjälp av en 3D-skrivare. Då behövs det färre byggarbetare och man får större möjligheter till att få sitt hus som man själv vill ha det. Det är också viktigt att få elektricitet från en förnybar källa. Därför tänkte vi att man kan ha solceller på taket. Om man är på ett ställe med lite sol kan man få elektricitet från ett vindkraftverk i närheten. Det är också viktigt att huset är byggt av ett hållbart men miljövänligt material. Eftersom man inte är beroende av att lika många byggarbetare ska komma får man fler valmöjligheter om var huset ska byggas. Man kommer förhoppningsvis att kunna bygga sitt hus närmare skolor och arbeten. Hur huset ska se ut är det upp till den som skriver ut huset. Men här har vi gjort ett exempel i programmet Sketch. Eftersom det ska skrivas ut av en 3D-skrivare är det enklast ifall det är mycket raka linjer och vinklar, även fast det går att skriva ut runda grejer. Vi valde att väggarna skulle vara gjorda av sten. För att huset ska bli stabilt och klara av jordbävningar och oväder kan man bygga hydraulik i väggarna. I väggarna har vi cellplast som isolering. För att golvet inte ska bli kallt så har vi frigolit under det. Eftersom det är rätt så svårt att skriva ut takpannor med en 3D-skrivare valde vi att bygga taket av plåt. Då är det också lättare att sätta upp solcellerna som ni ser här. Om man inte får ihop med tillräckligt med elektricitet så kan man sätta fler solceller på marken. Det är tyvärr rätt så svårt att bygga källare med hjälp av en 3D-skrivare. Det får man nog göra för hand. Men det är enklare att bygga flera våningar, vilket vi gjort på det här huset. Så här är andra våningen. För att ni kollade på vår film. Hej då!